Ja, bra. Jag tycker alltid att det är så jobbigt att börja så här. Ja, men då har vi suttit här relaxat och snackat och sen så bara... Nej, nu ska vi ju plötsligt göra det här på fullaste allvar. Det är då man ska göra en sån här improlek. Skaka loss. Ja. Fajar allting.